Hej och välkommen tillbaka till Last är fast. Idag ska vi skriva ut en Lowpoly Viking. Och den är gjord av 3D Moon. Och den finns inne på Fingerverse. Jag lägger länken nere i beskrivningen. Så hittar ni den där. Så här har vi 3D-modellen. Nu trycker vi print. Jag kör på medium quality och medium infill. Sen har vi support. Jag vet inte om det ska skrivas ut i support, men vi gör det, så tar vi bort raften. Sen trycker vi print. Så får vi se hur länge det kommer ta. Tre timmar och 45 minuter. Men då får man väl lägga på cirka en timme till, så 4 timmar och 45 minuter. Så här kommer en timelapse. Så hoppas ni kommer gilla den och likea och subscriba. Så sådär, nu har han skrivit klart. Nu ska vi kolla lite närmare på den. Som ni ser så är det massa supportmaterial som jag kommer ta bort. Så massa linjer här bak på skölden. Så har vi med hornen och armarna och kroppen.